Förväntningen är ju att vi får ett tydligare flöde, att akutenpatienterna vet vart de ska söka till oss. De får en egen ingång. Och här kommer patienterna in och anmäler sig i receptionen. Och här har vi ett undersökningsrum som vi har en entré direkt utifrån. Där patienterna kan komma direkt utifrån och in på ett undersökningsrum. Vad är det här då? Här har vi vårt akutrum där vi tar emot våra patienter. Då samlas vi i ett team med sjuksköterskor, undersköterskor och läkare här inne. Hur känns det då när det här är klart nu då? Det känns jättebra. Vi har fått ljusa, fina lokaler med bättre sekretess. Och så det kommer att bli jättebra. Vi kan gå igenom här.